just hur de Norrbottens herrliga grundades år 1552. Vårt förband lever i verksamhet år 1624 och är således 382 år. Vid högvakten så förs regementets fana. Fanan innehåller traditionsmässigt av I-19 och I-20. Huvuddraget här framgår från Västerbottens landskapsvapen år 1624. Vid högvakten förs även bataljonens sandal. Också den innehållande Västerbottens landskapsvapen. Standardet tilldelades pansarbataljonen år 1957 och pansarbataljonen i Boden. Pansarbataljonen är tränad för att kunna verka i sjömarkens miljö och ge det maktförrättning. Bataljonen kan även lösa uppgifter i övriga delar av landet och även i landsvärlden. I pansarbataljonen utbildas ett av världens förnämnaste arméförband. Där kärnan får ta stridskraften för att göra små stridsomvittning. Det som var som ingår i dagens högvakt är staten av alla kompanier inom bataljonen. Utbildningen sker i vinter- och sommarmiljö med stora temperaturskillnader mellan minus 40 plus 30 grader. Detta sätter stora krav på soldaternas förmåga att ta hand om sig själva, sina kamrater och sin materiel att lösa ställda uppgifter. Just dessa förmågor har alltid varit genom regementets särskildning. Regementets valspråk är det omdöme som Gustav III följde av regementet år 1788. Här förstås det. Det har alltid givit en förhöjning.